Jag är glad. Det känns skönt. Jag känner att jag är lite närmare min dröm. Jag har ambition utan gränser och jag ska försöka göra mitt bästa. Sist men inte minst vill jag passa på att tacka rektorn, alla lärare, all personal samt mina kurskamrater. Jag är lycklig att jag gick den här kursen.